Vi får nog ner Charlie om vi skakar lite på trädet. Tycker du att det är en bra idé, Pelle? Nej, jag är djurplågare. Greta Gris. Mamma Gris mäter gris. Sådär ja. Exakt så lång är du nu. Jag är längre än vad jag var förut. Det beror. X, Greta. Och nu är det Georgs tur. Jag orkar inte! Fan också! Amen, alltså jag kräks. Snälla ge mig styrka! Gud! Jag...